Au! Du sa ju att akupunktur skulle lindra min smärta. Tro mig, det gör det. Men det är inte lätt att hitta rätt närpunkter med så mycket... Fett. Päls. Jag tänkte säga päls. Visst har du. Vem är jag att döma krigare utifrån storleken? Jag menar, titta på mig. Här borta är jag. Du kanske skulle titta på den här igen. Aha, okej. Sluta! Jag vet att mästare Shifu försöker inspirera mig och så. Men om jag inte visste bättre hade jag trott att han försöker bli av med mig. Jag vet att han kan verka lite hjärtlös. Men han har inte alltid varit sån. Enligt legenden fanns det en gång en tid då mästare Shifu faktiskt slog ibland. Nej. Jo. Ja, men det var före. Före vadå? Före Tai Lung. Ja, vi får egentligen inte prata om honom. Nej, men om han nu ska stanna här, bör han veta. Ej, hörni, jag känner till Tai Lung. Han var elev här. Den första någonsin att bemästra de 1000 skriftrullarna i kung fu. Och sen så blev han ond och nu är han i fängelse och... Han var inte bara elev här. Shifu fann honom när han var liten unge. Och han uppfostrade honom som en son. Och när pojken visade en talang för kung fu, tränade Shifu honom. Han trodde på honom. Han sa till honom att han var ämnad för något stort. Det räckte aldrig för Tai Lung. Han ville ha drakrullen. Men Oogway såg mörkret i hans hjärta och vägrade. I blind raseri ödelade Tai Lung dalen. Han försökte ta skriftrullen med våld. Och Shifu var tvungen att krossa det han hade skapat. Men han kunde inte. Shifu älskade Tai Lung som han aldrig älskat någon annan förut. Eller sen dess. Och nu har han chans att ställa allt till rätta och träna den sanne drakkrigaren. Men den han fick, det var du. En stor, fet panda som ser det som ett skämt. Åh, nu räcker det! Vänta! Mitt fel! Jag råkade klämma åt hans ansiktsnerv! Och hans hjärta kanske stannade.